Uppgift 3 handlar om decimalsystemet. Vi vet att 29,2 gånger 1,3 blir 37,96. Och vi ska då räkna ut 2,92 gånger 13. Och om vi jämför de här två så ser vi att det här har blivit en decimal mindre. Vi flyttar decimaltecknet ett steg till vänster. Här har vi flyttat ett steg till höger från 1,3 till 13. Alltså har det ju inte hänt någonting mellan de här två. Så det här måste ju också bli 37,96.